Evelina, hur kändes det i backlinjen idag? Nej, men det kändes bra. Första halvlek tycker jag vi har full kontroll. Och sen andra halvlek så får ju de större tryck på oss. De kommer upp med fler forwards och sätter högre press. Men vi klarar det bra och vi tar duellerna. Och det är det som gör att vi inte släpper in de mål idag. Hur ser direktiven ut från Robert Caroline? Ibland är ni tre, ibland är ni fyra i backlinjen. Hur funkar det? Ja, det beror på hur motståndarna ställer upp. Är de två forwards så vill vi oftast ha minst tre backar. Kommer de med tre så ska vi vara fyra. Och det är det som vi måste läsa av i backlinjen och se så att vi räknar in dem och att de inte är övertaliga mot oss. Som vanligt fick vi se Adelisa göra mål och Jenny och Rosqvist spela fram. Vad tycker du om dina anfallskamrater? Nej, men de gör det skitbra. Det är så jävla viktigt att vi får in. Förra matchen 1-0, nu 2-0. Vi gör ju mål på slutet och det sitter långt inne, men vi gör mål och vi är effektiva. Vi vinner matcher och det är så jävla viktigt att ha målgörare, och det har vi. Och att se Matilda tillbaka första gången då den här säsongen, hur är det? Ja, det är skitkul. Hon är så jävla viktig för oss i laget. Och ja, det säger, hon tar ju sig förbi kanterna idag och det gör väldigt mycket för oss. Bra.